Hej! I den här videon lär du dig att tala svenska klart och helst utan fel. Du hör typiska meningar där många studerande ofta gör fel. Vi tränar dem tillsammans, korrekt och tydligt. Så övar du rätt grammatik, bra ordföljd och säkra strukturer. Jag säger varje mening 2 gånger så att du kan prata med. Tala långsamt och var noga med formen. Textningen hjälper dig att förstå. Är du redo? Bordet är nytt. Bordet är nytt. Lampan är gammal. Lampan är gammal. Bilen är snabb. Bilen är snabb. Idag lär jag mig svenska. Idag lär jag mig svenska. På kvällen läser jag en bok. På kvällen läser jag en bok. Jag har arbetat igår. Jag har arbetat igår. Jag hjälper min vän. Jag hjälper min vän. Jag ser min bror. Jag ser min bror. Jag väntar på bussen. Jag väntar på bussen. Barnen leker i parken. Barnen leker i parken. Var bor du? Var bor du? Jag bor i Stockholm. Jag bor i Stockholm. Jag har inte tid idag. Jag har inte tid idag. Jag kan prata svenska bra. Jag kan prata svenska bra. Imorgon går jag till jobbet. Imorgon går jag till jobbet. Jag lär mig svenska eftersom jag bor i Sverige. Jag lär mig svenska eftersom jag bor i Sverige. Jag har sett en film. Jag har sett en film. Jag går upp 7:00 varje dag. Jag går upp 7:00 varje dag. Jag ger mannen boken. Jag ger mannen boken. Jag köper ett äpple. Jag köper ett äpple. Jag är intresserad av musik. Jag är intresserad av musik. Min bror är längre än jag. Min bror är längre än jag. Förut har jag bott i Spanien. Förut har jag bott i Spanien. Imorgon ska jag stanna hemma. Imorgon ska jag stanna hemma. Har du förstått texten? Har du förstått texten? Ja, jag har förstått den. Ja, jag har förstått den.
Jag har inte sagt det. Jag har inte sagt det. Jag måste jobba längre idag. Jag måste jobba längre idag. Först gör jag mina läxor. Först gör jag mina läxor. Sedan träffar jag mina vänner. Sedan träffar jag mina vänner. Jag har lärt mig svenska i ett år. Jag har lärt mig svenska i ett år. Före maten tvättar jag mina händer. Före maten tvättar jag mina händer. Jag åker buss till jobbet. Jag åker buss till jobbet. Idag går jag till min läkare. Idag går jag till min läkare. Jag är hos min flickvän. Jag är hos min flickvän. Jag har redan ätit. Jag har redan ätit. Jag har ännu inget svar. Jag har ännu inget svar. Jag lär mig svenska just nu. Jag lär mig svenska just nu. Jag kommer alltid i tid. Jag kommer alltid i tid. Jag kommer aldrig för sent. Jag kommer aldrig för sent. Jag stannar hemma eftersom jag är sjuk. Jag stannar hemma eftersom jag är sjuk. Jag tror att han kommer idag. Jag tror att han kommer idag. Om jag har tid ringer jag dig. Om jag har tid ringer jag dig. Trots att jag är trött studerar jag. Trots att jag är trött studerar jag. Jag är sjuk, därför stannar jag hemma. Jag är sjuk, därför stannar jag hemma. Det regnar, ändå går jag på promenad. Det regnar, ändå går jag på promenad. Innan jag somnar läser jag en bok. Innan jag somnar läser jag en bok. Efter att jag har ätit dricker jag kaffe. Efter att jag har ätit dricker jag kaffe. Medan jag lagar mat lyssnar jag på musik. Medan jag lagar mat lyssnar jag på musik. Sedan jag bor här talar jag svenska. Sedan jag bor här pratar jag svenska. När jag var liten lekte jag mycket. När jag var liten lekte jag mycket. Vet du var han bor? Vet du var han bor? Kan du säga mig när tåget kommer? Kan du säga mig när tåget kommer?
Jag pratar långsamt och korrekt. Jag pratar långsamt och korrekt. Det är en stor hund. Det är en stor hund. Jag har en stor hund. Jag har en stor hund. Jag leker med en stor hund. Jag leker med en stor hund. Jag har ingen bil. Jag har ingen bil. Jag har inte tid. Jag har inte tid. Det är min bror. Det är min bror. Jag ser min bror. Jag ser min bror. Jag hjälper min bror. Jag hjälper min bror. Många människor lär sig svenska. Många människor lär sig svenska. Få fel är normala. Få fel är normala. Svenskan blir bättre varje dag. Svenskan blir bättre varje dag. Jag säger meningen rätt. Jag säger meningen rätt. Jag upprepar svåra meningar. Jag upprepar svåra meningar. Jag kommer ihåg tiden. Jag kommer ihåg tiden. Jag ser fram emot helgen. Jag ser fram emot helgen. Jag är intresserad av språk. Jag är intresserad av språk. Jag tar god tid på mig. Jag tar god tid på mig. Jag behöver mer övning. Jag behöver mer övning. Det finns många möjligheter. Det finns många möjligheter. Man lär sig av fel. Man lär sig av fel. Jag har glömt det igen. Jag har glömt det igen. Jag har inte förstått det än. Jag har inte förstått det än. Jag försöker göra färre fel. Jag försöker göra färre fel. Jag lär mig mycket för att prata bättre. Jag lär mig mycket för att prata bättre. Idag har jag lärt mig mycket. Idag har jag lärt mig mycket. Jag talar klart och tydligt. Jag talar klart och tydligt. Varför lär du dig svenska? Varför lär du dig svenska? Jag lär mig svenska eftersom jag arbetar här.
Jag lär mig svenska eftersom jag arbetar här. När jag övar gör jag framsteg. När jag övar gör jag framsteg. Jag vill prata svenska idag. Jag vill prata svenska idag. Jag ringer dig senare. Jag ringer dig senare. Jag har läst texten. Jag har läst texten. Jag formulerar mina meningar klart. Jag formulerar mina meningar klart. Jag är noga med varje ord. Jag är noga med varje ord. Med övning pratar jag säkert. Med övning pratar jag säkert. Jättebra jobbat. Du har övat många typiska meningar utan fel idag. Det här är just de strukturer där många elever är osäkra. Du har tänkt på artiklar, ordföljd, tider och ändelser. Upprepa meningarna ofta och säg dem högt. Då lagrar du rätt former i hjärnan. Fel är normala, men med träning blir de färre. Träna varje dag några minuter, medvetet och fokuserat. Om du gillade videon, ge mig en tumme upp och skriv en kommentar. Skriv vilka meningar som var svåra för dig. Prenumerera på kanalen och fortsätt öva med mig. Vi ses i nästa video.